Så där, jag ska beräkna den här sträckan AD. Jag vet hela AC som är 450, men jag betecknar den här då AD som X. Då kommer den här sträckan CD här då. Den kommer då att vara 450 minus den här sträckan eftersom 450 var hela då. Och så skriver jag här att enheten är i meter. Och sen så vet jag då CE, den är 254 där. Och den här BE, den är 103. Så då är det bara att använda transversalsatsen och lösa den här uppgiften. Jag väljer då att skriva 450 minus x som förhåller sig till x på samma sätt som 254 förhåller sig till 103. Så där, jag multiplicerar med x på båda sidor så får jag 450 minus x är lika med 254 103 x skriver jag där. För då påskyndar jag beräkningen lite grann. Sedan så ser jag vilken sida har ett med större x. Det här är ju positivt, det där är negativt. Så jag lägger på ett här på båda sidor, ett x. Så får jag att 450 är lika med 254 genom 103 plus 1. Så där. Och det där är 357 genom 103x. Sådär. Och så får jag att x då är lika med, jag dividerar med 357 103 delar på båda sidor. Så då får jag 450. 357 genom 103. Och då får jag att x är någonting. 450 dividerat med parentes 357 genom 103. Sådär. Så får jag det till ungefär 130. Så x är ungefär 130. Så svar då sträckan AD är 130 meter lång. Sådär.